25 och 39. Det är jättefint faktiskt att de har lagt den här frågan. Vilken matematisk modell eller formell kan beskriva nedanstående? Vilka begränsningar har modellen? Jag har skrivit här på sidan de modeller som vi har lärt oss hittills igen, i alla fall. De är inte representerade allihopa, men jag har lagt dem i alla fall, alla fyra. Det linjära, det kvadratiska eller undergradsfunktioner, modeller, och vi har exponentiella modeller, och sen vi har det potensmodeller då. Modeller. Dessa modeller ni kommer att använda i alla prov som ni kommer att göra om olika tillämpningar och problemlösning. Så kom ihåg att ni har fyra hittills. Det finns naturligtvis olika funktioner till, men den här är som vi har nu. Modeller som vi har, funktionen som vi har. Okej. Skulle vi titta på A? Ska vi göra A där nu då? Snödjupet ökar med 2 cm per timme. Det betyder att den ökar 2 cm per timme. Från ingenting ökar exakt samma varje gång. Den där. Vad har den för begränsningar då? Ja. Är det säkert att det blir så här? Om det inte är det. Så det är inte den modell som du ska använda. Men enligt påstående är det 2 cm per timme. Det måste vara 2 cm per timme. Mindre än så funkar inte den här. Och en annan begränsning är att det är lite konstigt att om jag fyller på 2 centimeter varje timme och timme efter timme, då har jag jättehög berg eller jättetjock snö. Men det är inte den verkligheten vi har i alla fall i det södra Sverige. I Islöved, vi har inget nu och det är 14 december till exempel. Ja, de är begränsningarna. Ska vi titta på B? Den säger ett ljus är 24 cm och höjden minskar med 5 cm per timme när ljuset brinner. Så är vi exakt samma. Det är fortfarande linjer. 24 från början och det minskar varje timme. Vad har den för begränsningar då? Ja, till exempel om den håller på att brinna till 5, så är det 25 redan. Ja, den har slocknat redan efter mindre än 5 timmar. Därför 5 gånger 5 är det 25. Jag har bara 24 centimeter som ska brinnas. Bränna ut. Ja, vad är det för ordet? Ska bränna. Brinna. Ah, förlåt. Jag kan inte komma på det riktiga ordet just nu. Att det brinner 5 timmar, så blir det inget mer kvar av ljuset. Det säger vi. Okej. Och sen C har vi där. Ni får ursäkta min svenska då. Tyvärr. C. 20 gram av ett radioaktivt ämne sönderfaller och för varje år halveras mängden. Halveras betyder att vad händer med mig? Nej, titta. Jag ville ha rött. Ja. Y är lika med. Den halveras. Så från 20 gram till halveras varje timme. Varje år. Alltså den minskar 50%. Och det här är ser ut som den här nu. Exponential. Vad har den för begränsningar då? Ja, när man sönderfaller någon gång blir det inte radioaktivt mer. Till exempel.
Så när vi har atomer som inte, eller vi har grundämnen som inte är radioaktiva när de sönderfaller efter ett tag. Och då är det begränsningen. Det är också att vi tål också några radioaktiva ämnen. Det är inte lika mycket som vi, så att vi kan överleva. Så någon gång reaktiv blir så svag att vi kan tåla det, till exempel. Radon till exempel. Hur många det finns gräns hur mycket man ska tåla i ett hus med radon, till exempel. Och det är begränsningarna då. Det. Ska vi ta grön. Det. Så har vi. Du sätter. Det är ursprung. Sätter ett bankkonto och låter pengarna stå orörda i 8 år. Alltså orörda i 8 år. Det vet inte du. Hur mycket den kostar. I 8 år. Räntesatsen. Och den här modellen heter potensmodell. Eller potensfunktion. Den här funkar bara när du har samma. Om du har sagt till banken att jag vill ha den här varje år i 8 år. Då funkar den här. Om den säger nej, det beror på marknaden, säger de då. Då blir det inte den här. Den begränsningen av den här. Eller ja, säger de, men vad händer då om jag behöver pengar efter ett tag? Så kan du väl säga, det är en av de begränsningarna. Ja, så var det.